Uppgift 4 handlar om ekvationssystem. Och lägg märke till att vi ska ställa upp ett ekvationssystem. Vi ska inte lösa det. Så nu gäller det att tolka text. Han ska handla lösviktsgodis. Tänker köpa 5 hekto godis och 30 kronor att handla för. Så då kan vi tänka direkt att okej, vi har vikt och vi har pengar som vi ska ställa upp 2 stycken samband för. Det finns 2 olika priser på lösviktsgodis. Dyrare kostar 8 kronor hekto och 5 kronor hekto. Och hur många hekto ska han köpa? Ja, för det första då ska vi kanske ställa upp att x det står för antal hekto av den billigare. Billigare sorten och y står för antal hekto av den dyrare sorten. Och då vet vi ett samband direkt att vi har ju x hekto av den ena, x av den y av den andra och det ska bli 5. Så då har vi x plus y ska vara lika med 5 hekto. Sen kan vi dra in priset här också. För varje hekto av det billigare kostar ju 5 kronor. Alltså blir det ju 5x plus 8 som är av den dyrare. Och tillsammans ska det bli 30 kronor. Och då har vi fått till ett samband som vi kan lösa. Ett ekvationssystem som vi kan lösa och få ut hur många hektar man ska ha varje.